start 80, höger 2 plus, 40 till vänster 4, 60. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 2 plus, 40, vänster 4, 60. Höger 4 minus, halvlång 40, vänster 2 plus 30. Vänster 2 här bakom, 30. Litet krön i öppen höger, etta i vägskäl, hinder inne, 100, jag var inte inne. Vänster 2 plus till höger 2 plus, vänster 2 plus till höger 2 plus, 300. Höger 2 plus, 180, eller höger 2 plus här, 180. Höger 5 över krön, ner 120. Varning, vänster 2 feldoserad. Den är feldoserad, sten ytter, 200. Vänster 2, 80. Vänster 2 här, 80. Höger 2 minus. Höger 2 minus, 300. En lik på. Dubbelvarning, vänster 1 över krön i vägskäl, trångt. Alltså en dubbelvarning, vänster 1 i vägskäl, över krön i vägskäl, trångt. Är trångt. 60. Vänster 3 minus halvlång förbi vägskäl, 80. Vänster 5 plus 100. Vänster 5 plus 120. Hårnål vänster i vägskäl. Hårnål vänster i vägskäl. Ja. Höger 250. Lite krön till höger 3 minus. Höger 3 minus 100. Höger 5 minus 150. Osynlig vänster 2 plus. En osynlig vänster 2 plus 50. Höger 4 minus 60. Höger 3 minus sten inner 40. Höger 3 plus 180. Varning, höger 4, lång, nyper 2. Höger 4, nyper 2, runt hus, 80. Han nyper på här. 80, vänster 3, 50. Vänster 3, halvlång, 150. Vänster 3, halvlång, 150. Vänster 4 plus halvlång, 50. Höger 5 minus lång, 120. Vänster 6, 60. Bromsa i lite krön, 30, osynlig, öppen vänster 1. Öppen vänster 1 i vägskäl, 300. Vänster 5 till vänster 4 minus. Vänster 5 till vänster 4 minus. 40 till höger 2, 30. Den höger 2 är öppen, 30. Öppen höger 1, sten inner sen. Öppen höger 1, sten inner. Här, 600. Höger 2 plus här uppe. En höger 2 plus 100. Alltså en höger 2 plus 100 efter det. Kom igen, lik på lik på lik på. Vänster 4, 60 till vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl på krönet här. Här, här. 300. Krön i vänster 5 mi plus. Alltså krön i vänster 5 plus 50. Vänster 3 minus sen 50. Vänster 3 minus här 50. Höger 5 lång över krön. Ner 120. Varning, vänster 2 minus till öppen höger 1. Vänster 2 till öppen höger 1 runt hus. Här är det.
Höger 2 minus 200. Lyft 60. Vänster 3 minus 60 efter. Vänster 3 minus 400. Höger 5 över krön 30 till vänster 4 minus 20. Osynlig höger 1. Alltså höger 5 över krön 30. Vänster 4 minus 20. Öppen höger 1 runt här. Här har vi ett träd ytter. Bra Peter. Vänster 4 minus 180. Höger 4 till vänster 5, 50. Dubbelvarning, hinder, håll höger, 80. Höger 6, halvlång, 60. Vänster 4, minus, 60. Krön, 50. Höger 4, 30, mål, 40. Vänster 4, nyper 3. Vänster 4, nyper 3 här. Minus. Beklagar för vinkeln. Ja, det är vinkeln bra ändå. Ja. Det var du ser. Ja, det beklagar jag. Tog igen lite grann på slutet tror jag.